Terry Wogan kommenterade länge Eurovision Song Contest för Storbritannien. Och Med sin skämtsamma ton blev han en favorit hemma i sofforna. Men slagergeneralen Christer Björkman har en annan åsikt. Enligt honom är Terry en av anledningarna till varför tävlingen inte tas på allvar i Storbritannien. Men Kristers uttalande går inte förbi obemärkt. Sherry Barker, som vann hela tävlingen 81 säger att uttalandet mot den bortgångne tv-profilen är respektlöst. Det skriver Mirror.